Jag heter Erik Amno och jag är professor i statskunskap och är regeringens utredare av den här frågan. Och jag är Pia Brundin, jag är sekreterare i utredningen och det betyder att jag skriver större delen av betänkandet. I vanliga fall så jobbar jag på Riksrevisionen och annars så har jag en bakgrund då som forskare, eller jag har doktorerat i statskunskap med inriktning mot civilsamhälle och folkrörelser. Så därför blev jag väldigt glad när Erik hörde av sig och frågade om jag ville vara sekreterare i just den här utredningen. Utredningen har haft till uppgift att överväga framförallt två saker. Dels om syftena som anges för statsbidraget fortfarande är relevanta och ändamålsenliga. Eller om det finns förslag som vi kan komma fram till som skulle göra syftena ännu mer meningsfulla och relevanta för folkbildningen och för statsmakterna. Och vi ska också då föreslå ett reviderat utvärderingssystem med utgångspunkt i några behov som regeringen har påtalat när det gäller det befintliga utvärderingssystemet som av olika skäl och i olika avseenden inte tillfredsställer regeringens och riksdagens behov. Så vi kommer att lägga fram ett förslag om ett reviderat statligt utvärderingssystem. Och vi ser i dagsläget när vi står här flera alternativ att lösa den frågan. Och det är därför som det är så förnämligt att vi just nu är öppna för synpunkter ännu ett tag innan vi stänger dörren omkring oss och går hem och slutför arbetet. Ja, vårt arbetssätt då. Vi har sett det som väldigt viktigt att vi bedriver det här arbetet i dialog med folkbildningen. Det ingår ju i uppdraget att samråda med Folkbildningsrådet och dess utvärderingsenhet, vilket vi gör. Men vi har också träffat naturligtvis då representanter från folkhögskolan, dels SKL, dels Rio. Vi har träffat studieförbund, Folkbildningsförbundet och enskilda studieförbund. Och sen då med syftet att nå ut till fler än bara de centrala delarna av Folkbildningssverige så har vi också anordnat regionala hearings. En i Västerbotten och en i Stockholm nu under vårkanten. Och sen så har vi då dragit oss tillbaka några månader för att arbeta med betänkandet. Och resultatet av det arbetet är vad vi presenterar idag då, den 6 september. Och sen så kommer ju då betänkandet den sista oktober, ska det överlämnas. Men annars så internt då så träffar vi experter från Utbildnings- och Kulturdepartementen. Vi har kontakt med forskare inom utvärderingsforskning och folkbildningsforskning. Vi har självklart då gjort en fördjupad inläsning på utvärderingsforskning och litteratur. Vi har gått igenom de gamla folkbildningsutvärderingarna, alltså SUFO, båda SUFO. Sen offentligt tryck och ja, litteratur som man knyter då. Vi har också samtalat med myndigheter, två analysmyndigheter som dels då IFAU, alltså Institutet för arbetsmarknadspolitisk utvärdering. Och sen så har vi träffat Myndigheten för kulturanalys. Så, det är lite om hur vi har arbetat. Ja, folkbildning då. Hur ska man förstå folkbildning som företeelse? Vi gick till Nationalencyklopedin då, som definierar folkbildning som ett samlingsbegrepp, det är den första punkten här, ett samlingsbegrepp för människors insikter och orientering på områden utanför deras egna specialiteter och yrkeskunskaper. Men sen lyfter encyklopedin också fast då att folkbildningen kan bidra till att vidga perspektiv, höja livskvaliteten för den enskilde, öka toleransen inför det obekanta. Folkbildningen kan bidra till en helhetssyn på tillvaron. Och de här tre senare punkterna skulle man kunna se som en del av folkbildningens särdrag jämfört kanske då med formella utbildningssystemet. Och det här är viktigt för oss och det är någonting som vi tar med oss in i utredningen. Samtidigt som det ska sägas då att vi själva, alltså vi arbetar ju med en lite snävare förståelse av folkbildning för de kommande utvärderingarna. För det gäller ju den verksamhet då som finansieras av anslaget för stöd till folkbildning, dels studieförbunden och dels folkhögskolorna. Så. Ja.
Varför, kan man fråga sig, ska folkhögskolor och studieförbund utvärderas? Ja, det är ganska rimligt att förvaltningen av skattemedlen kontrolleras så att de används på ett försvarligt sätt. Eftersom konkurrensen om de skattemedlen, fastän de ju sammanlagt är betydande, är så hård. Och så många pockar på våra skattemedel. Så det är väl det första och ganska självklara. Och det är inte det mindre angeläget eftersom det är ett sånt stort anslag på 3,2 miljarder. Sen så skriver vi också att det är bra för folkbildningen att utvärderas. Den har stor glädje av den kunskap som utvärderingen kommer fram till. Det är en del i folkbildningens lärande som kompletterar allt det lärande som sker varje dag i olika berättelser om bildningsresor, om erövring av ny kunskap, nya insikter, nya självförtroenden och allt det där som vi så ofta hör och gläds över. Så att utgångspunkten är här att folkbildningen egentligen inte har något, i varje fall inte innan utvärderingen har börjat, att vara rädd för. Och det som dessutom är så lägligt med den här utredningen är ju att den kommer i en tid när många ifrågasätter bildningsmekanismerna i samhället överlag. Och det gör de inte utifrån någon elitistisk utgångspunkt här uppe och säger att folket måste uppfostras och upplysas och ryckas upp ur sina tröga vanor. Utan här handlar kritiken om att flera av de stora systemen som vi har investerat i inom akademi, inom universitet och högskolor till exempel, inte riktigt har möjlighet av olika skäl att svara mot bildningsbehovet. De genomgår en radikal omvandling och transformering som gör det svårare för dem att fokusera just den här allmänna bildningssträvan. Och dessutom är det så att forskningen kring företag och företagande och stora intervjuundersökningar av företagsledare också efterfrågar mer bildning, djupare förståelse, perspektiv som går utöver de där siffrorna i kvartalsbokslutet för att få dels en meningsfull arbetsplats och dels att få en etiskt hållbar produktion till stånd. Så att ur den synvinkeln så ställer naturligtvis man säger frågan, skulle folkbildningen ännu mer kunna bidra genom att utveckla sina bildningsformer och sina verksamhetsformer till att svara mot det här behovet som nu allt fler påpekar? Finns det ett utrymme där? Och det handlar ju om att folkbildningen har en sällsynt potential att skrida över de gränser som kringgärdar och begränsar etablerade bildningsinstitutioner. Folkbildningen är ju fri att gå mellan akademi och samhälle, mellan teori och praktik, mellan humaniora och teknik och naturvetenskap. Och på det sättet ge ännu mer kraft och energi och perspektiv åt bildningsprocesserna än vad som är möjligt i andra bildningsformer. Lägg där till den omvandling som pågår av det obligatoriska skolväsendet som vi strax ska uppmärksamma lite grann. Och en av de många böcker som kommer fram just nu, Bengt Christensson Ugglas gränspassager, så talar han under rubriken meningsbildning och identitetsbildning om precis det här. På samma sätt som bildning, skriver han, inte bara handlar om själens bildning, så kan ett bildningsprojekt för vår tid inte reduceras till en exklusiv akademisk angelägenhet. Istället är det något som berör hela samhället. Och det är det som är folkbildningens signum när det fungerar som allra bäst. Alltså den personliga relationen till kunskap. Så att med den typen av gränsöverskridande fokus på bildningsprocesser så håller vi inte för uteslutet att
folkbildningen har en intressant potential och därmed en intressant möjlighet om den vill ta vara på den. Staten har ju, som väl alla lyssnare och deltagare i den här hearingen fyra syften som motiverar det väldiga förtroendet. För det första så ska den bidra till att stärka och utveckla demokratin som ett slags infrastruktur. Förstärka självstyrelsen, förstärka de anständiga samtalen människor och medborgare emellan till exempel. Så att det har en övergripande syftesformulering. Det andra är att den ska ju för de enskilda individerna som deltar i folkhögskolans och studieförbundets verksamheter också göra det möjligt att påverka sin livssituation. Inte bara konsumera fantastisk kunskap utan också bygga vidare på den för att utveckla sina egna liv, som i sin tur då kan leda till ett engagemang i en större samhällsutveckling, tänker sig statsmakterna. Det tredje syftet handlar om ojämlikhet. Att folkbildningen syftar till att utjämna de utbildningsklyftor som finns. Det är det ena. Men det som sägs därefter är också viktigt, att höja allmänna bildnings- och utbildningsnivån i samhället. Så att gapet, att minska gapet räcker inte, för det kunde man ju göra på ett enklare sätt om man inte hade det här syftet att också allmänt höja bildnings- och utbildningsnivån i samhället. Och för det fjärde så finns det en syftesformulering som handlar om att bredda intresset för och delaktigheten i kulturlivet. Så att på det här sättet så har då statsmakterna försökt att sporra folkbildningen till fyra inriktningar som vi har då tagit ställning till och som vi ska återkomma något till senare. Man kan se på utvärdering som en slags bildning om folkbildning om man vill. Och då måste man som en oberoende utredare försöka se och teckna folkbildningens läge idag. Och utöver den där framgångssagan som jag inte behöver repetera här, så finns det ett antal problem, möjligheter och behov, beroende lite grann på hur man ser det. När det gäller de interna problemen så finns det ju tendenser till att folkbildningen inte förmår att nå fler människor. Att vi ser tendenser till vad man lite hårdraget skulle kunna kalla en stagnation när det gäller att nå olika medborgargrupper. För det andra så finns det en slags trög rörlighet i systemet för folkbildningen och folkbildningsrådet, som vi menar handlar om att det egentligen finns väldigt svaga drivkrafter för innovationer och också för rationalisering. Och båda sakerna är ju väldigt, väldigt viktiga för att krama ur ännu mycket mer försvarbara ting ur statsbidraget. Och i några olika forskaranalyser, den ena kom i fjol och den andra kommer om precis 2 veckor idag, så karakteriseras folkbildningen, den etablerade folkbildningen, under termer som kartell och grindvakter. I korthet handlar det alltså om att fördelningssystemet, sättet som folkbildningen har valt att jobba, är snål och inte döv, men i varje fall ganska återhållsam med att öppna upp för nya initiativ underifrån. Och istället så är den tecknad som en slags kartell som har det ganska bra som sådana. Och dessutom grindvakter står egentligen för samma sak, att det är svårt att komma förbi de där grindvakterna.
som vaktar om det här åtråvärda folkbildningsanslaget. Och sen hör vi då på våra rundresor också en volymfokusering. Talet om teamjakt och allt detta är väldigt kontraproduktivt, menar kritikerna av nuvarande system, har vi uppfattat. Så där finns det några systemsynpunkter. Om vi lyfter blicken lite grann till det som sker utanför, så nämnde jag något om de misslyckanden som den allmänna skolan idag präglas av. Svårigheter att nå behörighet och godkända betyg och allt detta som ventileras i den skolpolitiska debatten i Sverige. Utarmning av andra bildningsformer tangerar jag lite grann med exemplet högskolor och universitet. Och lägg där till att det finns ett antal samhällsfaror eller samhällssjukdomar eller vad vi ska kalla det, eller samhällsproblem som har med bildningsklyftorna att göra och utbildningsklyftorna. Och ett exempel som jag själv har jobbat med i en annan utredning handlar ju om främlingsfientligheten, som inte ökar i Sverige men som ändå är betydande och som många försöker att odla vidare och organisera medborgare kring. Och vi kan räkna upp flera saker som gör att folkbildningen naturligtvis har en väldig efterfrågan om man ser till de samhällsproblem som folkbildningens aktörer, de som äger folkhögskolan och de som äger studieförbunden, naturligtvis betraktar och granskar ur olika synvinklar beroende på deras värderingar och deras ideologier och deras policies och så. Det vi också registrerar i olika samtal är ju att det finns nya förväntningar från kommuner, landsting och regioner på vad folkbildningen ska leverera för att motsvara förtroendena från de förtroendevalda som finns i de här. En hårdare styrning, kan man säga, en tydligare styrning, tydligare krav på avkastning på insatt kapital och så vidare. Att alltså särdraget som folkbildningen hävdar inte motiverar någon slags särbehandling i de här kamerala administrativa processerna, utan tvärtom, de ska också in i den administrativa lära som kallas New Public Management till exempel, och som innebär ett tydligare fokus på mål och utvärdering och value for money. Och det vi också ser naturligtvis, det vi inte kan undvika att skriva lite grann om, handlar ju om de ändrade relationerna som överhuvudtaget diskuteras när det gäller vad den offentliga sektorn ska göra, vad marknaden och framförallt i vårt fall civilsamhället ska göra för någonting. Där är kunskapsläget lite oklart. Det är väldigt mycket initiativ och mycket många signaturer och mycket retorik. Men vad som egentligen sker finns det egentligen ingen som tycks ha en överblick av. Men det är klart det utmanar och ställer frågor om det är ett nytt samhällskontrakt på gång. För egen del tycker jag man kan dra den allmänna slutsatsen i varje fall. Att det pågår en förhandling eller omförhandling där också kommuner, landsting och regioner önskar avbörda sig en del verksamheter. Och där också möjligen marknaden tittar lite grann på om det finns några intressanta investeringsobjekt som folkbildningen också kan konkurrera om. Dessutom så är det ju så, och där har vi ingen anledning att tro annat än att regeringen kommer att hålla kvar den säregna styrform som folkbildningen har i form av ett slags självstyrelse där man råder sig själv och man reglerar sig själv. Det är en slags självbindning som man gör. Och många av de synpunkter som vi har fått till oss under den här tiden är egentligen synpunkter som inte regeringen och därmed inte vi behöver lägga oss i, utan det är sånt som kommer likt en bumerang tillbaka till kritiken eller den som har lämnat
synpunkten. Med en följdfråga, varför gör ni inte något åt det i så fall? Men det är ett privilegium, tycker jag, om man kan säga. Det är ett pastorat som har väldigt stort politiskt förtroende tvärs över olika gränser fortfarande. Men det är också uppfordrande. Jag tror inte man ska ta det som ett för alla tider giltigt privilegium, till skillnad från andra privilegiebrev. Utan det är uppfordrande. Man behöver se över sina former, sin inriktning. Nu ska jag säga lite om hur folkbildningen utvärderas idag. För det är ju inte så att man inte utvärderar, utan tvärtom så görs det redan på flera olika nivåer. Dels då inom respektive studieförbund, folkhögskola. Folkbildningsrådet gör ju ett antal utvärderingar. Och så är det de statliga utvärderingarna som vi tittar på då. Och sedan det att man omorganiserade folkbildningen 1991 så har det faktiskt bara gjorts två statliga utvärderingar. Det var dels SUFO 96 som kom 96 och SUFO 2 som kom 2004. Och kännetecknande för de här båda utvärderingarna, det är ju att de var väldigt omfattande, kanske på gott och ont då. De tog stora resurser i anspråk, både tidsmässigt och ekonomiskt. De har gjorts för sällan. Det är alltså två utvärderingar på nästan 20 års tid. Ursprungligen så hade man sagt att det skulle utvärderas vart tredje år och sen så ändrades det till vart femte år. Men det har alltså inte blivit mer. Och sen kan vi också se när vi går igenom de här båda utvärderingarna att det är en tonvikt på studieförbunden. Framförallt i SUFO 96 som helt och hållet avgränsade bort folkhögskolorna. Sen tittade man på båda delarna i SUFO 2. Men följden blir ju ändå att man framförallt har koncentrerat sig på studieförbunden då, sammantaget. Och det här är ju någonting som regeringen har talat om tidigare. Alltså i folkbildningspropositionen 2006 så nämner man behovet av att det i framtiden ska göras mer begränsade regelbundna utvärderingar. Som på så sätt då ska underlätta regeringens redovisning till riksdagen av vad som händer inom folkbildningen. Och man pekar också på behovet av ett mer systematiskt kvalitetsarbete inom folkbildningen. Så att om man återigen då tittar på vårt uppdrag så är det ju då dels att se om syftena som anges för statsbidraget fortfarande är relevanta och ändamålsenliga. Och dels att föreslå ett reviderat utvärderingssystem med utgångspunkt då i de här behoven. Att det ska vara mer regelbundet, det ska vara lite mer avgränsade utvärderingar och det ska ge också en helhetsbild, bättre än vad du har gjort tidigare, av vad som händer i folkbildningen. Så att om vi ser på och försöker förstå vad regeringen och riksdagen säger så, och själva gör en analys av det som har skett, så kan vi säga att de tidigare utvärderingarna framförallt sysslade med formerna. Inte bara, men framför allt. Och det som saknades i dem var ju då effekterna. Av, man kan säga det, tonvikten på former, för lite om effekter. Och vårt förslag då är att hitta ett utvärderingssystem som fokuserar syftena. Vi kan också konstatera att det var en relativt ensidig ämnes- och metodkompetens. Det var folkbildningsforskare av ett speciellt slag som var dominerande i de omgångarna. Och det som saknades var, enkelt uttryck, icke-pedagoger. Och det vi föreslår då, det är en utvärdering som tar in flera olika ämneskompetenser och belyser effekterna utifrån syftena ur många olika synvinklar och med många olika metoder. Som Pia sa så var det mest studieförbund där man har efterfrågat det är då folkhögskolor. Och då tycker vi att det är rimligt att säga att den nya utvärderingen ska göra analyser av både studieförbund och folkhögskolor. Men i ökad utsträckning göra det var för sig. Inte blanda ihop dem utan låta dem stå för sig själva. När det gäller syftena då så får vi egentligen inget eldunderstöd när vi lyssnar in för att göra någon radikal förändring.
en liten, liten revidering skulle kunna gälla fyra bokstävers introduktion. Nämligen att skriva i förordningen att göra det möjligt för fler människor att påverka sin livssituation och skapa engagemang att delta i samhällsutvecklingen. Det är alltså, tycker vi, en kanske rimlig förtydligande av att man ska nå fler, inbjuda fler, bli attraktiv för fler människor i olika befolkningsgrupper. Och där gör en poäng av då unika deltagandebegreppet. Sen kan vi bara säga att det är absolut ingen stor grej. För det var ju liksom det var borta redan samma vecka som vi började. Verksamhetsområdena kommer några av er ihåg kanske. Där gjorde ju Folkbildningsrådet en markering till regeringen. Och vi går ju på den. Vi ser inga skäl till att gå in med den typen av mer detaljerad styrning. I vårt uppdrag så ingår det också att föreslå lämpliga indikatorer för att följa upp om syftena uppnås. Och det kommer vi att göra. Vi ska presentera några exempel på tänkbara indikatorer som man skulle kunna använda. Men vi menar också att det ska användas med försiktighet. Både kritiskt och kreativt. För det finns en problematik med indikatorer som man inte kan bortse ifrån. Alltså de kan vara väldigt bra som mått för att konkretisera stora och övergripande mål som riksdagen har lagt fast. Men det blir också så att de kan riskera att begränsa verksamheterna. Så att de här måtten riskerar att bli i praktiken då nya mål för verksamheten. Och då snedvrider man och avgränsar verksamheten i onödan på ett sätt som inte känns bra. Helt enkelt. Men några exempel som vi tittar på från forskningen, det handlar dels om folkbildningens samhällsnytta. Då skulle man kunna titta på till exempel då den långsiktiga effekten av att människor går vissa kurser eller utbildningar inom folkbildningen och vilken effekt det på sikt får för deras framtida yrken, inkomster, välmående. Sånt. Det kan man följa långsiktigt genom paneldata då, statistiskt. Och på samma sätt så skulle man också kunna följa folkbildningens bidrag till individutvecklingen. Alltså effekten för den enskilda deltagaren av att man påbörjar eller fortsätter eller då kanske avslutar utbildning inom folkbildningen. Och sådana studier görs redan inom idrotten idag. Och det skulle säkert vara möjligt att översätta den typen av studier till folkbildningen också. Sen kan man tänka sig också att studera sambandet mellan deltagande inom folkbildningen och utvecklingen av socialt kapital. Ett statsvetenskapligt favorituttryck som handlar om framväxten då av mellanmänsklig tillit som uppstår när man gör saker tillsammans. Alltså går en studiecirkel. Och sådana studier har också gjorts där man har visat då på ett samband. Man har studerat kursdeltagarna vid kursens början och sen vid kursens avslut och man kan visa att det finns en viss tendens då till att det sociala kapitalet har stärkts. Vi vill framhålla att det ska inte vara allt för enkla mått och det får inte begränsa folkbildningens verksamhet. Det är vår ambition. Vi tror ju där att det är bra att det kommer fram flera mått därför att det finns en komplexitet i folkbildningens nyttobegrepp som är väldigt viktigt att ge rättvisa åt. Så att här behövs det fler. Just när det gäller samhällsnyttan som Pia talar om så har vi en bilaga till betänkandet där vi har låtit några samhällsekonomer, alltså nationalekonomer, tänka kring samhällsnyttan och framförallt kring folkhögskolornas samhällsnytta. Och det tror jag kommer att inspirera en del av de utvärderingar som kommer att ske om vårt förslag blir verklighet. Mm. Ja, det är förslagen då. Vem ska då utvärdera? En knäckfråga. Vi ser att det finns några olika möjligheter som vi resonerar om. Vad är för och vad är nackdelar? Och vad har vi sett hittills? Och var det bra med det och vad skulle kunna bli ännu mer raffinerat och effektivt sätt att jobba? Först så frågar vi oss då, är det bra med en kommitté?
Ja, fördelen är ju att man redan på det stadiet får en politisk sammanvägning när resultatet från utvärderarna hämtas hem. Så får regeringen på det sättet en parlamentarisk värdering, eftersom ingen utvärdering kommer att ge det enkla svaret, utan det kommer att med all sannolikhet att bli å ena sidan och andra sidan, och det där går bra, det där går mindre bra, och ni känner till hur det kommer att bli. Och den där parlamentariska kommittén har alltså sin poäng genom att få den där sammanvägningen. Å andra sidan kan man säga att det kanske är en nackdel att få det där politiska bruset med i själva beställningsfasen och hemhämtande fasen. Det kanske ska gå till regeringen direkt genom en särskild utredare som ju är på modet, som vi vet, när det gäller kommittéer. Väldigt få parlamentariska kommittéer tillsätts ju numera. Delvis av tidsskäl, det är så bråttom. Det är höghastighetskulturens älska mig fort som gäller. En särskild utredare kan då enklare utan det här politiska, partipolitiska, representativa eller konsensus syftande inslaget då mer direkt bära fram det till regeringen. Alternativet är då att lägga det på en forskningsinstitution istället som får rodda det här. Just det. Och det gör man ju redan inom idrotten idag. Alltså Centrum för idrottsforskning i Malmö utvärderar ju idrotten i Sverige. Och fördelen med att lägga uppdraget på en forskningsinstitution är ju att de har fast personal. Det finns en kontinuitet, de har sakkunskapen. Och just det här med att det är en fast personal är faktiskt någonting som man pekar på i båda de tidigare utvärderingarna. Att det har dragit ut på tiden med att rekrytera rätt folk för att göra dem. Och att det har varit delvis då att man har fått arbeta under tidspress. Så det här skulle ju vara ett sätt att komma till rätta med det då. Och då kan man tänka sig att man antingen tar en befintlig forskningsinstitution. Eller att man upprättar en ny. Det är också ett alternativ. Och det sista, ska jag fortsätta? Ja. Just, nej, bara om den där nya forskningsinstitutionen. Alltså då skulle man få en statlig folkbildningsforskningscentral någonstans. Eller genom något nätverk eller sånt där. Då rimmar inte det liksom riktigt med den här möjligheten att se till att många kommer in till och får granska och får tänka kring folkbildningens effekter ur lite olika synvinklar, vilket vi tror folkbildningen skulle må väl av, att vi öppnar fönstren och vädrar och släpper in olika synsätt. Och ett sätt att komma till rätta med det skulle det då vara att man lägger uppdraget hos en statlig analysmyndighet som då består av utredare av olika slag och med olika bakgrund. Och då har man samma fördelar då jämfört med kommittéväsendet, nämligen att man har fast personal, utvärderarkompetensen finns i huset och det finns en kontinuitet då i arbetet från gång till annan. Och då har vi ju övervägt och talat med några befintliga myndigheter, dels IFAU, Institutet för arbetsmarknadspolitisk utvärdering, och dels med Myndigheten för kulturanalys. Ett annat alternativ är att man upprättar en ny myndighet som utvärderar folkbildningen. Det har ju blivit en tendens kanske på senare år att man upprättar nya små myndigheter för olika sakfrågor. Så att här har vi väl inte tänkt färdigt riktigt, utan det är ett av våra alternativ då. Man kan väl säga också där om IFAU, de har både arbetsmarknadspolitik och utbildningspolitik numera. Och de har visat ett visst intresse när vi har talat med dem om att få den här typen av uppdrag, särskilt om det inte bara gäller ekonomi, sa de, utan också det vore roligare för dem, säger chefen där och några medarbetare till honom, om de fick även ägna sig åt annat. Men de är särskilt bra på ekonomi, och det roliga med dem är ju att de har tillgång till den här nationalklenoden av paneldata som alltså gör det möjligt för alla att följa samma individer över tid.
för att se vad en erfarenhet av folkbildning ett år på folkhögskola till exempel får för långsiktig betydelse som Pia berättade om tidigare. Just det. Ska vi... Ja. Hur ofta är ju nästa fråga då? Och vårt förslag just nu det är att man gör en utvärdering var tredje år enligt den ursprungliga modellen som en gång föreslogs. Och då är vår tanke att man inte skulle utvärdera alla syftena varje gång utan att man kanske ägnar uppmärksamhet åt ett eller två syften från den ena gången till den andra. Och för att få den här mer kontinuerliga rapporteringen av vad som sker inom folkbildningen så, som regeringen har efterlyst då, så föreslår vi att man kompletterar de här utvärderingarna med mer regelbundna och årliga rapporteringar om verksamheten från Folkbildningsrådet. Och det görs ju redan idag. Man har alltså tagit fram ett särtryck från årsredovisningen som sammanfattar de studier som har gjorts och som visar på effekter av folkbildningen, samhällseffekter av folkbildningen. Och det här skulle man kunna eventuellt då bygga vidare på så att det blir en sån bred genomlysning som regeringen efterlyser då. Vi föreslår alltså en reviderad utvärderingsmodell som tar sin utgångspunkt i syftena, försöker att göra rättvisa åt dem och göra dem konkreta och utvärderingsbara. Samtidigt så kommer vi att föra ett resonemang där vi varnar för att en utvärdering ger alla svar eller ens hela svaret. Vi vill alltså inte ställa upp i den kör som ropar på utvärdering, kanske för att fega ur besvärliga beslut och i en väldigt aningslös tilltro till de här utvärderingarna. Som ni vet så är det ju ett sånt mode i den administrativa diskussionen numera. Så att vi dröjer lite grann på steget och resonerar om vad man ska vara väldigt försiktig med och akta sig för. För att vi vet ju av de utvärderingar som görs att det är inte så lätt att formulera frågorna. Och dessutom, av allt att döma, är det inte så lätt att ta hand om svaren. Det är ingen rusning efter svar. Utan det finns väldigt många utvärderingsrapporter som kommer in till regeringskanslier runt om i Europa och som ligger ganska stilla där. Och det vore ju ett kolossalt slöseri med skattemedel om man inte nu bara från regeringens eller riksdagens sida tycker att det är bra att ha utvärdering som pågår. Det ger inte bara en good feeling utan det är liksom en rit som berättar om att vi har koll på vad medlen används för. Men här hör ni att vi har några adressater i vårt resonemang. Och dessutom så är det ju så som Pia sa att nyckeltal och kvalitetsindikatorer har i värsta fall en alldeles för stor betydelse så att de kan snedvrida uppmärksamheten. Så att man glömmer att verksamheterna runt om i landet ju handlar på folkhögskolor och i studieförbund om att väga samman. Att göra prioriteringar där man måste ta hänsyn till många olika saker. Och det är också någonting vi resonerar om under frågetecknet naivt. Därför att vi är medvetna om att de 150 folkhögskolorna ju till exempel kan ha viktigare saker för sig, liksom de 10 studieförbunden, än att uppnå statens syften. Och det är ju någonting som organisationsforskningen visar överhuvudtaget, att organisationer har väldigt mycket andra saker för sig än att uppfylla sina syften. Och det moraliserar vi inte över, utan vi bara konstaterar att det är så. Och att många styr folkbildningen och folkbildningens resursanvändning. Med lite olika syften. Jag nämnde kommuner och landsting och regioner kommer in med sina anspråk som man ska tillfredsställa. Och ibland så händer det också att ägarna till folkhögskolor och medlemsorganisationerna i studieförbunden har syften och förhoppningar som inte alltid går i linje med statens. Utöver vad de allt mera självständiga folkhögskolorna och studieförbunden själva har. För syften att slå sig fram på marknader med mer eller mindre gastkramande
konkurrens och överlevnadsproblem när det gäller att offerera utbildningar, kulturarrangemang eller kvalitativt goda fritidssysselsättningar. Ja, det var det vi hade att säga, det vi kan säga nu så här långt. Och under de närmaste dagarna så har ni möjligheter att, om ni inte ger hals här idag, ni som är samlade här eller ni som lämnar era frågor via chatten, att också skicka in synpunkter, erfarenheter, protester. Ja, något annat ska vi väl inte förvänta oss kanske. Till den här adressen då, senast den 12 september. Med det så ber vi att tacka för uppmärksamheten. Ja, då är egentligen ordet fritt att räcka upp handen bara och påbörja så att säga, ställa frågor. Vi kommer varva med frågor från chatten, precis som Erik sa. Jag som kommer att gå runt här med mikrofon och min kollega Fredrik här. Ordet är fritt. Då börjar vi här. Säg gärna vem du är och var du kommer ifrån. Jag heter Madeleine Sjöstedt och jag är ordförande för SKLs beredning för kultur och fritid och till vardags kulturborgarråd i Stockholm. Kommuner och regioner står ju för en väldigt stor del av folkbildningsanslagen i Sverige. En fjärdedel av ungefär det som staten ger. Jag är väldigt intresserad av, ja, det skulle jag vilja veta vilken jag pratar med på SKL, för det känner jag inte till och inte våra tjänstemän heller. Det skulle jag vara intresserad av. Och det andra är hur ni, jag vet att ert uppdrag inte inkluderar kommunernas stöd, men det är ju väldigt irrationellt ur skattebetalarkollektivets synpunkt att bara hantera statens syn på utvärderingar och syften. Har ni några tankar om hur detta kan länkas till de kommunala pengarna och regionens stöd för det här? För det vore ju väldigt fånigt att bygga upp två parallella system, och det saknar jag verkligen resonemangen kring det. Jag förstår ett begränsat uppdrag, men jag saknar liksom helheten. Tack. Om jag börjar med den andra frågan, så är det så att vi har respekt för det kommunala självstyret och respekt för att kommunen kan ha egna behov och egna förväntningar och villkor för sina stöd. Så att vi har koncentrerat oss givetvis på den statliga styrningen. Och vi kommer inte att göra någon sammanvägd analys av hur Sveriges kommuners styrning, som inte heller är särskilt entydiga, kommer att kunna dockas in i det här. När det gäller den första frågan så Fredrik Gunnarsson. Vi har haft samlingar uppe på SKL. Fredrik Gunnarsson bland annat har varit i kontakt med oss. Men, och så gruppen för de rektorerna, ja, rektorerna för folkhögskolan. Ja, då har vi en fråga från webben här och Torsten Bengtsson. Möjligheten till att utvärdera och följa upp är ju relaterad till bidragsgivningen. Är det då lämpligt att studieförbunden själva hanterar bidragen? Kan du läsa en gång till? Torsten Bengtssons fråga. Möjligheten till att utvärdera och följa upp är ju relaterad till bidragsgivningen. Är det då lämpligt att studieförbunden själva hanterar bidragen? Jag har lite svårt att förstå innebörden i den frågan, måste jag medge. Modellen som staten har valt är att låta folkbildningen själv reglera sig så att studieförbund och folkhögskolor sköter bidragsfördelningen. Och kanske kan be vederbörande att förtydliga sig, så får vi återkomma till det. Olle Westberg, rektor Botkyrka folkhögskola. Den folkbildningsproposition som finns, som vi har att leva med och förhålla oss till, pratar om folkbildningens betydelse för folkrörelsers framväxt. Och man säger ju där att utan folkbildning så skulle det vara svagare folkrörelser. Och det handlar ju om det demokratiska uppdraget.
Stelbentheten i systemet har ju gjort att nya folkrörelser i ett förändrat Sverige har väldigt svårt att få utrymme. En annan del som jag tänkte be er kommentera något är ju så att man ska motverka utbildningsklyftor. Och det görs ju totalt sett inom svensk folkhögskola, men vi har ju ett flertal folkhögskolor som man nästan kan beskriva som någonting utav att bekräfta utbildningsklyftorna, till och med kanske vidga utbildningsklyftorna genom att ha det man skulle kunna beskriva som rena elitutbildningar. Och båda de här två delarna tänker jag hänger samman med stelbenheten. Och ni har ju ett uppdrag att titta på syfte och ändamålsenlighet. Berör ni de här så att säga misslyckandena så, eller är det så att ni nöjer er med att titta på genomsnittet och tänker att i genomsnitt blir ganska bra och att därmed så räcker syftena? Alltså en problematisering kring bristen på förändringsbenägenhet, och som alternativ då till att prata om grindvakter och karteller så kan man ju prata om skråväsendet. Skråväsendet är avskaffat i Sverige övrigt, men inom folkbildningsvärlden så lever det ju kvar så att säga. Ungefär som vi sa så har vi ju ett resonemang om den här trögrörligheten. Samtidigt så är ju det så att det vidlåder ett problem med just folkbildningens självstyrning av den punkten. Regeringen har ju förtroende för att folkhögskolorna och studieförbunden själva ska kunna förvalta anslaget. Men vi lyfter fram det som du börjar med som förtydliganden av trögheterna. Och som också forskare som sagt har lyft fram. Det du allra först sa om utbildningsklyftorna och det är ju någonting som vi menar att vi har väldigt förnämlig statistik om. Vi har väldigt bra data som ligger och väntar på att få användas för att belysa vad folkhögskolorna till exempel betyder i det avseendet. Så där handlar det inte om att, jag menar, utvärderingen kommer ju inte bara att jobba med genomsnitt, utan det kommer ju att ge variationer och nyanser som inte vi haft utrymme att göra här. Men och du talar om elitfolkhögskolor och så, jag menar, vi har inte haft resurser för att göra den typen av undersökningar. Man skulle väl i och för sig till sådana elitfolkhögskolor principiellt försvar kunna säga att det kanske ger intressanta överspelningseffekter också på andra, så att den totala bildningsnivån ökar. Men jag menar, det finns många olika hypoteser utifrån din verklighetsbeskrivning. Jag heter Björn Grip och kommer från Bona folkhögskola i Östergötland. Det är ju en sympatisk och pedagogisk framställning av problematiken som har getts här av Erik och Pia. Jag skulle vilja ställa någon fråga eller kommentera lite grann särskilt detta som har med vem som ska utvärdera och göra hur ofta som det är rimligt att göra det. Va? Och då tycker jag att det är viktigt att ändå ta fasta på detta som så att säga har varit en grundstum i detta. Det är alltså statsbidragens syften som det handlar om, som man håller rent den skillnaden mot, så att säga, att gå in i själva verksamheten som för självförvaltningstanken är väldigt viktig att slå vakt om. Det andra som också ni pratar om och som vi från folkbildningen behöver vara självkritiskt granskade är ju detta som du lite försiktigt kallar för trögrörlighet, men som också antyds att ibland går över i någon slags inbördes beundran, en självbeundran som skapar en inskränkthet. Därför så krävs det en frisk utvärdering utifrån ibland. De olika alternativen som ni presenterar här, alltså antingen att man har en statlig utredning i form av parlamentarisk kommitté eller särskild utredare, och så alternativt forskningsinstitution eller en särskild analysmyndighet. Alltså jag hade förmånen, ska jag säga, att sitta med kunskapslivskommittén. Och förutom att det var utvecklande för oss som satt i den, så tycker jag också att det gav oss tid att ha vi fick faktiskt 5 år på oss. Och det var alltså en kanske finns det olika uppfattningar, men i min tycke så var det faktiskt en rätt så rejäl genomlysning av vuxenutbildningen som också gav ett nytänkande som var värdefullt.
Så att, alltså jag vurmar lite grann för den här parlamentariska kommittén. Men min fråga är det inte möjligt att kombinera såna här saker som att man har en parlamentarisk kommitté som alltså jobbar mot olika forskningsinstitutioner till exempel? Mm. Alltså om man permanentar en viss modell hela tiden, då är risken att vi är tillbaka till en form där allting blir förväntat. Alltså så ungefär tänker jag. Tack för ordet. Ja, nej, men det är någonting som vi funderar på faktiskt, att man skulle kunna ha en kommitté som ger uppdraget till en myndighet kanske att hämta fram information då om vad som händer i folkbildningen och att man sen bearbetar den i kommittén och överlämnar till regeringen. Så det är faktiskt ett av våra alternativ som inte står på listan, men absolut, man kan kombinera de här tre också. Och så inte för kort tid, ni pratar om 3 år. Mm. 5 år tyckte jag var bra. 5 år. Mm. Mm. Ja, då har vi en fråga här från webben och det är Daniel som undrar. Ni pratade tidigare om timjakten som ett problem och att man istället ska mäta kvalitet. Jag skulle vilja höra lite mer om hur ni tänker kring att det ska mätas. Mm. Hej Daniel. Vi kan ju ställa det så volymjakten mot det här med fler. Va? Vi menar att det räcker inte med att man når samma människor vid upprepade tillfällen. Utan vi menar att det bör också läggas in en vikt vid att fråga hur många man faktiskt når av den svenska befolkningen och hur många fler man lyckas nå och så vidare. Det är om den delen. När det gäller kvaliteten så är det ju oändligt svårt att säga något i förväg på hur man ska beteckna det. Men där ger vi väl egentligen utrymme för både kvantitativa och kvalitativa metoder för att fånga det. Där deltagarnas egna erfarenheter före och efter en folkhögskolekurs till exempel med lite långsiktighet ger en bedömning av vad det faktiskt har betytt för dem. Och kan vi via de här paneldataanalyserna dessutom få svar på frågan vad det har betytt för någonting i den personens vidare utveckling på arbetsmarknaden, i det sociala livet och så vidare, så har vi ändå fått indikatorer om att det hade vissa kvaliteter. Men den totala kvaliteten, om det är den som du Daniel efterfrågar, är naturligtvis oändligt svår att fånga. Det ligger dessvärre, höll jag på att säga, i folkbildningens natur och komplexitet. Att den inte låter sig gripas så enkelt, vilket ju gör att forskarna är väldigt upphetsade inför tanken att försöka komma åt den bättre än vad som tidigare har gjorts. Ja, Ola Bixo heter jag, är från Studiefrämjandet i Stockholm. Jag skulle vilja stötta Madeleine Sjöstedts förslag faktiskt att vi ska köra någonting parallellt. Att det är onödigt och liksom ha olika system. Vi som jobbar på golvet och som verkligen är i verksamheten kan belastas alldeles oerhört. Faktum är att vi de senaste 2 åren har haft en ganska nära dialog med Stockholms kommun. Vi fick ett förslag från början där det förslaget var väldigt olikt det som finns i propositionen och som är de 4 syftena. Och det kändes som att vi belastades också med väldigt mycket nya förslag på utvärderingar. Och det kändes fullständigt orimligt helt enkelt. Och sen så satte vi igång en dialog och jag tycker att kommunen mötte oss väldigt bra. Vi har idag ett förslag som jag tror har gått igenom, eller hur Madeleine? Där vi har de 4 syftena som grunden. Och så har vi lagt till ett 5:e syfte som då handlar om de kulturstrategiska planerna för Stockholms kommun. Jag tycker att det vore rimligt att de här nya indikatorerna, samhällsnytta, individutveckling och socialt kapital, som jag tycker låter alldeles utmärkt om man nu kan mäta det, men det är suveräna mått tycker jag. Det vore jättebra om kommunerna involverades och blev delaktiga i det arbetet och fick med sina
pengar också ta till sig den typen av utvärdering faktiskt. Jag har en lite annan principiell hållning i den frågan. Jag tycker att det här är statens utvärdering och det andra får man sköta på något annat sätt. Vi har träffat företrädare för SKLs folkhögskolor. SKL ställde in en mötestid som vi hade kommit överens om och så. Men jag menar, den typen, om det finns synpunkter ska vi självklart och gärna ta del av dem. Om det är någonting här som på något sätt är anstötligt eller som går på tvärs mot vad Madeleines beredning till exempel jobbar med för någonting. Men i princip så tycker jag att staten har sina syften och kommunerna har sina. Och de är ju inte homogena utöver landet. Jag vet inte om det var du som skickade eller någon annan som skickade resultatet av Stockholms. Mm. Visst var det där? Ja, precis. Så vi har tittat på det och det verkar ju fine. Som det är nu. Men däremot så kan inte jag som statlig utredare göra någonting som binder Sveriges kommuner som är självständiga. Nej, men det förstår jag också. Men som sagt, vill folkbildningen själv svara mot olika syften så får ju folkhögskolornas ägare och studieförbunden ordna det. Alternativet för mig, det är lite svårt. Ja, jag förstår det. Alternativet för mig är ju i så fall att vädja till Madeleine. Att följa den här utvecklingen och försöka se på de här indikatorerna som den statliga föreslår nu. Och att man anpassar sig i så fall från kommunens sida. Ja. För i verkligheten så kan det bli rätt betungande. Mm. Tack. Men det får ju också... Ja, jag ska inte gå vidare. Hej, jag heter Sanna Paloma och jag är rektor på Birka folkhögskola i Jämtland. Också ledamot i OFIs styrelse. Jag har en fråga. Hur ser ni på... Jag vet att ni har tittat på den statliga utvärderingen i första hand. Men folkhögskola och studieförbund gör ju väldigt mycket kvalitetsarbete ute lokalt och regionalt. Och frågan är hur ni ser på att nyttja det kvalitetsarbete som sker. På samma sätt som ni frågar, du Erik frågar dig, finns det en mottagare för alla dessa utvärderingar någonstans? Och det, den frågan ställer ju vi oss också. Vem är mottagare och finns det mottagarkapacitet för att lära av all den kvalitetsarbete vi gör? Mm. Och då är frågan, kan man ha någon slags helikopter eller systemsyn kring detta? Hur kan den nationella utvärderingen bättre nyttja det kvalitetsarbete som pågår regionalt och lokalt? Som en källa till kunskap. Hur ser ni på det? Ungefär så här. Det kvalitetsarbete som sker lokalt är ju då igångsatt av folkbildningens ägare i olika skepnader. Va? Och det kan ha sitt värde för staten. Och det skulle också kunna vara så i framtiden att det kopplas ännu tydligare till syftena och kommer på det sättet att befrämja måluppfyllelsen eller syftesuppfyllelsen. Men det är ju inte så att vi har haft kapacitet att annat än fläckvis titta på några folkhögskolors kvalitetsarbete som i förbegående sagt är väldigt intressant. Och som ju inte är ljusår ifrån statens syften heller för övrigt. Så att det finns säkert överspillningseffekter. Men det kan finnas också frågor som bara är intressant för folkhögskolan i den bygden att utreda närmare. Bland annat därför att den har fått direktiv av sin politiska ledning att särskilt ägna sig åt ett av regionens eller landstingets kulturpolitiska strategier. Så att vi försöker här, och det handlar också om en överlevnadsfråga för oss, att hålla en så skarp åtskillnad det går mellan vad som, vi som statens utredare ska ägna oss åt. Utan att därmed vara fientliga till andra erfarenheter och till andra system. Vi har inte haft kapacitet att gå igenom givetvis det kvalitetsarbetet. Vi vet ju att det sker. Och det vi säger här är väl att inför varje sån här administrativt motiverat eller administrativt system så måste man ställa sig frågan om det är värt efter ett tag. Man kan göra försök men sen måste det utvärderas. Därför att man kan jobba med väldigt många olika pålagringar. Och det här är också mode igen i den här branschen. Det kommer krav på väldigt många olika saker. Om risk- och säkerhetsanalys och kvalitet och väldigt många andra saker. Det är ju en sak som folkbildning själv får prioritera och värdera. För staten är det bara intressant att se
om det kan hjälpa till att bidra till att syftena uppnås. Då är det fine. Ja, då har vi en ny fråga från webben och det är Kia Torpe som undrar om ni kommer utveckla de inledande punkterna. Det vill säga, når inte fler, trögrörlighet, kartellbildning och volymfokusering. Hej Kia, det kommer vi att göra. Ivar Heckscher, Vårdingeby folkhögskola och initiativet för ny folkhögskola i Alby. Jag såg till min glädje i en av texterna här att det stod orden var för sig. Har det föresvävat utredningen att det möjligen skulle vara olika syften för folkhögskolor och studieförbund? Att det därmed skulle följa helt olika utvärderingssystem för studieförbund och folkhögskolor? Nej. På den första frågan, syftena är ju de samma. Men tonvikterna och prioriteringarna och fokus är förmodligen olika. Mellan studieförbund och folkhögskolor, bland studieförbunden och bland folkhögskolorna. Så att vi föreställer oss inte på det här sättet att det finns några åtskilda system. Men vill man komma åt utbildningsklyftorna och folkhögskolornas möjlighet att reducera dem, så krävs det naturligtvis en typ av utvärderingsinstrument än om man vill mäta hur studieförbundets bildnings- och utbildningsarbete påverkar den allmänna utbildnings- och bildningsnivån i samhället. Så på det sättet så kommer det att vara olika metoder som fungerar för olika verksamheter. Så att där kommer det att finnas en skillnad, men syftena är ju trots allt de samma. Men jag tror att det kommer att vara olika fokus beroende på vilket av syftena och vilka indikatorer som är aktuella för respektive utvärdering. Gaffel och kniv är bättre än två gafflar eller två knivar. Så ur samhällets synpunkt är det möjligt att det skulle vara effektivare att skilja åt de två komponenterna i folkbildningen. Ja, men det kommer vi att föreslå. Men inte två utvärderingssystem. Mm. Och syftena ska ju vara de samma. På alla de möten som vi har haft nu och hearingar så är det ju ett väldigt stort stöd för de här fyra syftena. Så att jag vet inte om det ens finns intresse för att man skulle hitta andra syften. Det intrycket har vi inte fått i alla fall. Och vad som man då kan fundera på är om mer ondsinta utredare skulle bli ängsliga inför det konstaterandet att uppslutningen är så stor. Att alltså folkbildningen kan mycket väl leva med de här syftena. Det gör de ingenting, eller de går att hantera. Ja, då har vi ytterligare en fråga från webben. Och det är ett förtydligande av en tidigare fråga om utvärdering och bidragsgivning. Ja. Och det är då Torsten Bengtsson som förtydligar. Vad ska regeringen göra med resultat från framtida utvärderingar när regeringen inte kan, vill styra bidragsgivningen? Den kan styra bidragens storlek. Till exempel. Och den kan styra formuleringen av syftena. Om det visar sig att det är bort i tok tänkt mot utredningens förmodan. Så att den skulle i ett väldigt drastiskt läge. Men det finns ingenting som tyder på det som vi har fått veta, ompröva själva självförvaltningsmodellen. Och säga att det här klarar inte folkbildningen själv. Vi tar över. Eller vi gör en ny myndighet. SÖ Light eller vad det kan bli. Uppe där hoppas vi att Torsten blev nöjd då, efter andra försöket. Han fick en second chance, precis som delar av folkbildningen ger. Ja, Linus heter jag från Studieförbundet Vuxenskolan. Ni pratar, eller nämner att folkbildningen når inte tillräckligt många eller tillräckligt långt ut. Har ni kollat vilka når folkbildningen och vilka når vi inte? Vi har ju den statistik som har tagits fram bland annat här på det här våningsplanet och så. Och luta oss mot. Och vi för ett resonemang om vilka befolkningsgrupper som inte nås på ett sätt som
kanske vore möjligt. Så att, och här söker vi incitament att folkbildningen utvecklar sina potentialer ännu mer. Den etablerade folkbildningen eller de nytillkommande aktörerna som också vill vara med och idka folkbildning. Men kanske särskilda ingångar till grupper som ännu inte är bekänta eller attraherade. Men det är ju också en del av det här utbyggda syftet att man ska nå ut till fler som vi vill ha med. Och däremot så tror vi inte att det är någon idé som man hade förut då, att peka ut särskilda målgrupper eller sådana som särskilt skulle behöva folkbildningen. För det är väldigt svårt att göra det. Så, ja. Ja, då är det Martin Nilgård som undrar. Hur ser ni kring olikheten i synen på bidrag mellan folkhögskolor och studieförbund? Med då till exempel möjligheten att växa. Ja, vad säger vi på den frågan? Alltså det vi säger som har mest bäring på den frågan, Martin, är ju att vi tycker att folkhögskola och studieförbund lite mekaniskt har bakats ihop i olika analyser och olika diskussioner kring det hela. Så att om Martin menar att det finns anledning att utveckla andra bidragssystem för respektive för att främja tillväxt och så kanske det ligger i linje med vårt betänkande. Men det är kanske fler som kan haka på där. Ja, hej, Britta Månsson Wallin. Jag är generalsekreterare på Folkbildningsrådet. Jag funderar lite på hur ni kommer att möta. Alltså, det ena är ju uppdraget att nå många och att nå de här syftena. Samtidigt pratar ni om liksom, om det finns tillräckligt många institutioner för att nå detta. Mm. Alltså i form av folkhögskolor och studieförbund. Och det jag funderar lite på det är ju att Folkbildningsrådet har ju sin utvärdering för att närma oss det lite när vi har tittat på stiftare, grundarorganisationer, alltså koppling till civilsamhällets behov av att få ha folkbildningsinstitutioner också. För det är ju i och för sig ingenting som säger att två, tre studieförbund skulle kunna nå väldigt mycket också. Liksom 30 studieförbund skulle kunna nå. Alltså historiskt och sett till andra länder runt oss så finns det olika variationer på det. Och det är frågan, är det här förenligt? Eller måste man titta på institutionernas betydelse mer ur ett intressepolitiskt eller ett ideologiskt perspektiv? Att man behöver det för att odla sina ideologier och så vidare. Och att den andra frågan handlar mer om samhällets behov av bildningsinsatser för väldigt många och ständigt och jämnt. Mm. Där är väl ett typiskt exempel på en diskussion som staten från början egentligen inte har synpunkter på. Hur folkbildningen själv organiserar sig. Hur många man släpper in och hur många man ger hårdare direktiv om nu är det dags, nu får ni fusionera för att spara administrativa kostnader. Ni har inte så stora skillnader egentligen längre. Historiskt kan ni ha haft det och så vidare. Eller att man vill öppna upp för fler. Va? Det är ju, för staten är ju endast är ju själva organiseringen ointressant i utgångsläget. Huvudsaken är ju att man når så mycket som möjligt av syftena. Sen om det sker genom som du själv jobbar på alternativen 3 eller 30. Det är ointressant för staten tills vidare. Men kan staten övertygas om att det sätt som folkbildningen väljer att organisera sig är kontraproduktivt för att nå syftena, då kanske staten har synpunkter. Ja, jag heter då Magnus Eriksson, ordförande för Kulturens bildningsverksamhet, som är en av dessa nya studieförbund då, som har bildats just som en konsekvens av att det finns nya aktörer som tycker att det finns andra vinklingar att komma in. Och min fråga blir ju lite, er analys delar ju kritiken här med grindvakt och tröghet i systemet som det finns fördelar med också.
Men då blir ju ändå min fråga hur ni ser på hur ni kan från statens sida stimulera att det blir ett öppnare system både mot omvärlden och framförallt mot nya aktörer som vill in och som delvis har en annan syn på hur folkbildningen ska bedrivas. På tre punkter. Den ena är ju att vi beskriver ju hur systemet idag fungerar, hur det uppfattas av olika aktörer. Det andra är att vi fokuserar och förtydligar syftena som det främsta riktmärket för folkbildningens aktörer. Och det tredje är ju att vi skärper, vi skapar en bättre utvärdering än tidigare som kommer att ge ett underlag för just den diskussion som många med dig vill föra. Inte på något annat sätt kommer jag beröra en fråga. Ja, då har Mats Bernerstedt en fråga. Vilken roll ger ni den fria forskningen om folkbildning, ett resurssvagt forskningsområde? Finns det en risk att forskarna binds av och begränsas genom statligt styrd utvärderingsforskning? Är det bättre att satsa på en fri folkbildningsforskning? Det ena utesluter kanske inte det andra. Men det vi tittar på är ju hur man ska egentligen styra upp de statliga utvärderingarna i framtiden. Och att det ska bli ett underlag som regeringen kan använda i rapporteringen till riksdagen. Så då måste man få den här helhetsbilden. Och sen är det ett väldigt viktigt bidrag som folkbildningsforskningen gör. Men den drivs ju av sina egna intresseområden, sin egen logik. Vad som är intressant vetenskapligt är kanske inte precis det som regeringen och riksdagen behöver veta om vad som händer i folkbildningen. Så det behövs både och helt enkelt. Jag ska nämna Lena Lindgrens metaanalys. Nej, den får du ta. Men ta den då. Vi utvärderar inte folkbildningsforskningen, Mats. Det är ett svar. Men vi utesluter inte att den har betydande tillskott. Och, som vi också visar genom de skrifter som vi refererar och där jag citerar en av dem. Det är klart att folkbildningen ska vara glad över att den uppmärksammas utanför släktgemenskapen. Så att säga. Det är ju dessvärre så att det skulle kunna vara lite lägre staket och större kännedom om folkbildning och större intresse för folkbildning tycker jag när man är ute i olika mer sekulära sammanhang, om jag får uttrycka mig så. Men det är en annan historia. Men vi respekterar väl, det är väl så vi kan säga att vi gör utifrån SUFO. Vi respekterar att forskarna drivs av andra syften, har andra saker att tänka på än att bedriva för folkbildningen relevant forskning primärt. Och många klagar ju i SUFO utav forskarna på att de egentligen inte är så, kanske så mycket ute efter att beskriva eller utvärdera utan det blir liksom ett sätt att finansiera den forskning de redan bedriver. Och det är fine, jag menar, det är inget att moralisera över, men staten kanske ska ha lite striktare krav och förväntningar på utvärdering, att de verkligen levererar analyser som förklarar och som leder till också en förståelse av hur folkbildningens komplexitet fungerar och mest av allt vad den innebär för de medborgare som har väldigt höga förväntningar i form av de här fyra syftena. Hej, jag heter Elvir från Ibrors studieförbund. Som ett relativt nytt studieförbund så eftersom jag förstod att ni i själva utredningen kommer också resonera kring de här interna problem, vilket kommer givetvis vara en intressant läsning som någon nämnde, den här diskussionen kring kartellbildning och trögheten. Jag skulle gärna vilja, om det är möjligt, sätta det i en relation till något mer positivt laddat ord, trygghet. För oss som är ett relativt nytt studieförbund så betyder ju delvis den här trögheten att vi får möjlighet att få fotfäste i en alldeles för öppen konkurrens och utsatt marknad, om man får kalla det, så är det inte säkert att man någonsin skulle kunna få fotfäste. Nej. Och jag tror säkert också att de mer större och mer etablerade studieförbund skulle säkert hitta metoder för att även kunna
kunna hantera även förändrade konkurrensformer, om man säger så. Vilket ändå skulle drabba de här relativt nya studieförbund. Tack. Det värdet uppmärksammar vi ju, och det handlar ju om balansakten förstås. Mellan trygghet och innovation. Och den fråga som man kan ställa sig om den balanspunkten är optimal just nu. Men ni tillhör den grupp som blir sist insläppt och vill naturligtvis ha trygghet gentemot alla andra. Som ju å sin sida har en förhoppning om att vinna samma trygghet. Men det är väl någonting som man kan hoppas att utvärderingsresultaten också kommer att resonera om, hur optimal den här balansen är idag. Och om det finns skäl att antingen, om vi nu ska hålla oss till ett resonemang om att det är ett nollsummespel. Så kanske det inte måste vara. Varken folkbildningsanslaget i sin helhet eller på det sätt vilket det styckas upp. Så att om statsmakterna kan övertygas om att det går att generera fler intressanta effekter om det blir en marginell förstärkning av anslaget, då löser man ju delvis det där. Men inom ett nollsummespel som ni har erfarit, så är det oändligt mycket, mycket mera djävulskt. Naturligtvis att få erfara den där mekanismen, även om den utvecklades på ett positivt sätt just för er då. Jag heter Leif Kimblom och jag är ledamot av Folkbildningsrådets styrelse. Jag tycker ni gör en hygglig och bra analys av det här med indikatorer. Och intar då en lätt skeptisk inställning till kanske förenkla indikatorer. Det är ju så att jag har också viss erfarenhet av det, att när man hittar någon indikator som är hyggligt lätt att också få grepp om och mäta, så blir man lätt upprymd och stannar där och koncentrerar sig på sådana enstaka eller flera sådana indikatorer. Och min uppmaning till er är väl snarare just att elda på er i den här inställningen, att försök gärna finna lite mer komplicerade så kallade indikatorer som kan också vara svåra att mäta, svåra att greppa direkt. De kan gagna folkbildningen bättre. Tack. Henrik von Götz. Om du har möjlighet till e-postsystem och så där, så är du välkommen att hjälpa till med dina erfarenheter som du åberopar i det arbetet. Vi tar tacksamt emot. Henrik von Götz, ordförande i Sankta Maria Rosengård i Malmö. Jag förstår att man lägger sig enkelt, så att man ska säga det så här, att man säger att det är en statlig utredning. Men jag har upplevt, så att säga, när man har lagt över många saker, kultur och på regionen, som man har gjort i Region Skåne. Mm. Och då säger man Region Skåne att vi vill, så att säga, också ha en bit av kakan att bestämma. Mm. Och då tycker jag det är väldigt enkelt att gå förbi och säga enbart en statlig utredning, när man nu har lagt över vissa eller saker på regionen också. Mm. Så, som också är kanske ja, allmänt för hela landet. Och där håller jag med, så att säga, lite grann att också när det gäller Stockholm och kommunen, att man måste på något sätt ha med den bilden att kommunernas utvärdering eller ja, synpunkter och regionernas, att det finns med, så att säga. Mm. Det, alltså, jag har märkt hos oss i Skåne att man har gjort avtal med studieförbunden om utvärdering. Man vill att göra det med folkhögskolan och också lägga sig i, så att säga. Mm. Så att jag tycker det är viktigt att ni lite grann tittar på det. Ja, det är möjligt. Ni är flera som hävdar det, så att vi kanske ska ta ett rejälare tag om den frågan, skriva lite mer utförligt, även om vi inte hinner göra så mycket undersökning, framförallt inte den stora heltäckande undersökningen. Men kvar är ju ändå, jag vill nog betona det, att
att vi respekterar dels den kommunala självstyrelsen, dels folkbildningens självständighet. Menar, vill man bli kontrakterad på enligt syften som är väldigt djärva och nyskapande och kanske för en del väldigt anstötliga, så är det upp till er själva att göra det. Så att staten ska inte bry sig särskilt mycket om hur ni väljer att hantera kommunernas och regionernas och landstingens krav, så länge ni sköter de statliga syftena så bra. Så att som du hör så värjer jag mig nu för tredje eller fjärde gången mot den tanken av ganska hyfsade principiella skäl. Jag kan tycka det är tråkigt rent allmänt sett om gränsen mellan offentligt och civilt förskjuts så att det hotar självständigheten i civilsamhället. Men det bestämmer civilsamhället självt vad den vill leverera, vad den vill offerera och vad den vill bli utvärderad på för boliner när det gäller hela det här stora landskapet i Sverige. Men vi hör vad ni säger och förstår att vi måste tydligare argumentera för avgränsning och kanske också beskriva verkligheten på den här punkten lite mer fylligt än vad vi har gjort i våra utkast till dagsdatum. Det här är Sanna Palloma från Birka folkhögskola. En fråga om, jag vet ju inte var ni landar, om det blir analysmyndighet eller forskningsinstitution. Båda varianterna har sina för- och nackdelar. Men om ni har tagit upp IFAU och Myndigheten för kulturanalys, är det exempel eller är det reella tänkbara förslag? Därför att Myndigheten för kulturanalys är dels väldigt nybildad och folkbildningen arbetar med väldigt många politikområden och sakområdesfält än enbart kulturen. Mm. Jag skulle höra lite hur ni tänker kring det. Det skulle snäva in oss väldigt mycket utifrån ett utvärderingsperspektiv, tror jag. Mm. Det är en liten myndighet med 7 personer som sitter på Kungsholmen idag. De har ju hand om statistiken på... Statistikansvar som tidigare låg på Kulturrådet ligger ju där idag. Så att de är inte helt oerfarna, men de behöver utveckla sin kompetens ifall de skulle få det här uppdraget. Men vad de kan förväntas göra är ju ändå kulturpolitiskt relevanta analyser när det gäller då det fjärde syftet om kulturlivet till exempel. Där tror jag de kan uppöva en sakkunskap som är betydande. Medan då IFAU har sin styrka kanske framförallt till det tredje syftet. Men är ju då enligt det de säger till oss intresserade av att vidga sig. Men det kan behövas flera där också. Men svaret på den första frågan är att just nu så är de heta kandidater. Ingen är helt den våta dröm vi kan ha, men de är intressanta. Ja, då har vi en fråga från webben igen. Från Folkbildningsförbundet. Hur tänker ni kring utvärdering av deltagarnas upplevelser? Deltagarundersökningar och så. Hur vi tänker kring dem? Ja. Alltså, det är väl inget att säga om dem i sig, men ska staten använda det i sin utvärdering så krävs det ju en enhetlighet och en tydlighet och kanske det vi önskar oss är en långsiktighet. Att man kan följa upp om det blev av bestående verkan den där erfarenheten man gjorde, som Pia sa, om man gav sig in i studiecirkeln som ett slags livsstil eller om man gjorde ett inhopp i den och sen drog sig tillbaka av olika skäl eller så va. Så att deltagarundersökningen är naturligtvis bra också ur statens synvinkel, förutsatt att de riggas upp ordentligt och systematiskt. Det är det som vi vill åstadkomma här. Så det är mer än en trivselundersökning. Mer än en mer trivial kundundersökning vi tänker oss. Utan en undersökning som kan se effekter över tid för individerna. Det är då det blir intressant. Men det är väl också någonting som man kan göra inom det enskilda studieförbundet eller folkhögskolan. Det kommer ju att fortsätta utvärderas lokalt, alltså mera upplevelsen av en utbildning. Så det kanske inte är just det som staten vill veta.
Eva Önnesjö heter jag, från Rörelsefolkhögskolornas intresseorganisation. Och jag tänkte fråga om det här lilla ordet som ni har förändrat i syftena, om fler. Mm. Jag tänker att vi inom folkhögskolan har ju ett system med deltagarveckor där vi har ett pensum som vi kan använda utifrån det bidrag som vi får. Mm. Att nå fler, det är till exempel att få 10 000 nya platser som vi fick veta att vi skulle få i veckan här för att bedriva långa kurser för elever då som behöver helårsstudier. Hur tänker ni på folkhögskolan där när ni skriver att det gör det möjligt för fler? För oss är det ju väldigt kopplat till bidrag. Förlåt, väldigt? Väldigt kopplat till de pengar vi får eftersom vi räknar i deltagarveckor. Så hur tänker ni för folkhögskolans del där? Om det skulle ha en direkt koppling på det bidragssystem som Folkbildningsrådet har, eller? Vi lever ju i ett system där vi har ett bidrag som räknar deltagarveckor. Mm. Och vi gör de deltagarveckor som vi får oss tilldelade genom de resurser som folkhögskolorna får. Mm. Så, och vi ska nå fler, så betyder ju det att vi måste ha till exempel 10 000 platser till som vi fick häromdagen. Alltså vi har inte fått dem än. Ja, 1 000, förlåt, det var önsketänkande. 1 000 som då regeringen föreslår att vi ska få inför den kommande tvåårsbudgetperioden. Men för oss är det ju svårt att säga att vi ska nå fler eftersom vi har ett system där det kostar både lärare och annat som är väldigt fast. Vi kan ju nå fler i våra organisationer som är huvudmän till exempel. Mm. Vi kan ju hitta andra former. Men hur tänker ni där när ni säger fler? Är det bara studieförbund ni tänker på då? Eller tänker ni på folkhögskolan också? Nej, vi tänker på båda. Ja, vi inser att det är en tvetydighet här. Alltså att fler menar inte vi antalsmässigt. Utan vi menar att man ska nå ut till olika grupper av människor. Så att det är kanske en formulering som vi måste fila på eller fundera på. Ja. Kanske är för enkelt. Med 4 bokstäver. Men gör gärna ett inspel kring det och hjälp oss så att det blir bra där. För du förstår andemeningen då. Mm. Ja, Magnus Tövesson heter jag. Jag är ledamot i Kulturens bildningsverksamhetsförbundsstyrelse. Till vardags är jag verksamhetsledare i en rätt gammal folkrörelse som ändå har rätt svårt att komma in. Den heter Svensk Jazz och består av jazzföreningar från hela landet. Ja, det finns vissa knutar här som vi återkommer till. Jag skulle vilja återkomma till den här som ni har rubricerat interna problem. Jag skulle rubricera de allvarliga interna problem. Och det handlar om stagnation och trögrörlighet och att man inte släpper in nya kartell- och grindvakter och volymfokus då. Ni ska utveckla dem, det ska bli spännande att läsa mer om. Sen så lite senare så pratar ni om det ni kallar uppfordrande privilegium. Och det har hittills bara sagt att det ska vi slå vakt om. Men jag ser en väldigt stark koppling mellan de två. Alltså ni har inte sagt att det ska slås vakt om, men i församlingen. Och speciellt då så är det så att ni uttrycker också att det finns ingen anledning att tro att regeringen kommer göra någonting åt det. Det låter som att ni har funderat i andra banor. Men att grindvakterna och regeringen har sagt något annat. Jag vill undersöka den känslan lite som jag har där. Mm. Förstår ni frågan? Absolut. Det gör vi. Vi överväger. Vi har aldrig föreställt oss något annat. Direktivet och de förtydligningar vi har fått i anslutning till direktivet ger absolut ingen anledning för oss att överväga något annat. Så på kort sikt som vi ändå jobbar som en statlig kommitté så finns det ingen annan modell som någon har övervägt, som vi har fått veta om i varje fall. Okej, om jag säger så här, om direktiven hade tillåtit det, hade ni då i förhållande till de här problemen föreslagit någonting annat? Vi hade fört ett mer omfattande resonemang om för- och nackdelar med nuvarande system än vi gör idag. Absolut. Då vill jag bara avslutningsvis, det finns ju en del av gränsvakterna sitter ju här i rummet, så att då är det ju vi själva som ska ta hand om problemet. Ja. Fråga här framme. Ja.
Jag var inte riktigt tillfredsställd med Folkbildningsförbundets fråga. Lite, ni pratade om det här med hur ni tänker kring utvärdering av deltagarnas upplevelser. Linda Harling heter jag, kommer från Studiefrämjandet. Jag tyckte ni svävade lite på svaret där. Ni sa att man vill inte kanske direkt mäta deltagarnas upplevelser. Inte göra trivselundersökningar, sa ni. Att det kanske framförallt är intressant för studieförbunden själva. Men då undrar jag bara, hur tänker sig staten då att man ska mäta det ökade engagemanget? Är inte det just genom att göra deltagarundersökningar och mäta hur deltagarna upplever sig påverkas? Det kan, för det är ju ett problem inte bara inom folkbildningen. Nej, det är ett problem inom flera områden. Hur mäter man ett ökat engagemang? Ja, men det, långsiktigt som ni vill på. Det tycker jag är... Ja, men det kan man, ett engagemang hur? Kan man ju mäta. Det finns ju dels ett engagemang som har med att man börjar läsa tidningen eller man talar om samhällsfrågor, miljöfrågor eller etikfrågor eller friluftsfrågor eller vad det är för någonting med sina vänner. Man startar diskussioner som man inte gjorde tidigare. Man vågar gå in i samtal runt lunchbordet eller på de dagliga centraler eller vad det är någonstans. Och sen kan det då för somliga bli en eskalering av det engagemanget så att det blir ett deltagande. Om man går in i en hembygdsförening eller man går in i en syndikalistisk militant rörelse eller så. Så att där finns det väldigt många möjligheter att mäta, och mätningen bara är problemet. Men det vi försökte säga var ju att trivseln under tiden man går i cirkeln eller på folkhögskolekursen är inte det mått som staten primärt kommer att intressera sig för. Det är viktigt naturligtvis, också för att man ska vara trygg och man ska bli respekterad och man ska kanske få vänner och bli lyssnad på för första gången i sitt liv. När man kommer från en arbetsplats eller ett hem där man har blivit hunsad och försatt under matriarkala och patriarkala förtryck och så. Så det är inte oväsentligt. Men då tolkade vi nog Folkbildningsförbundets fråga olika. För jag trodde inte att de frågade efter trivselundersökning. Nej. Utan upplevelsen av vad folkbildningen kan göra med den som människa. Då har det förtydligat oss. Bra, tack för den möjligheten. Jo, Eva Avgerino heter jag. Jag är rektor på Malungs folkhögskola och styrelseledamot. Så är du Malung? Ja. Och styrelseledamot i OFI. Jag vill gå tillbaka till det här ordet fler. Mm. Och då tänker jag på att vi, den verklighet som vi möter idag är att allt färre människor har möjlighet att studera på folkhögskola. Och det har inte med folkhögskolan att göra utan med de andra systemen som finns kring folkhögskolan. Möjligheten till vuxenstudier och mer allmänt kanske möjligheten till att en vuxen människa ska kunna förändra sitt liv, att gå in i en ny bana och göra en klassresa, om man säger så. Då blir det här målet liksom inte kompatibel med andra målsättningar som finns i andra system, och som till exempel då jobblinjen som gör det nästan till omöjligt för människor att studera om de är arbetslösa, eller begränsningarna i studiemedelssystemet. Mm. Både kvantitativt som gör att många yngre människor måste verkligen vara väldigt restriktiva och taktiska när det gäller liksom planering av sin studiefinansiering. Mm. Men också när det gäller ålder till exempel, att äldre människor inte har möjlighet till finansiering av studier idag. Och massa andra mindre. Men alltså kompatibiliteten där mellan liksom målsättningar för folkbildningen och andra system tycker jag är problematiskt. Ja. Och det skulle jag gärna vilja se ett litet, åtminstone en liten reflektion i den här utredningen. Vi har ju mött den synpunkten när vi har varit ute, och den förtjänar en beskrivning. Vi ska påtala det som begränsar tillgången till folkbildning. Och det här är ju något som kräver ett särskilt stycke kring det. För det är naturligtvis elementärt ur ett underifrån perspektiv. Det är väldigt bra att du tar upp det. Ja, då har Johan en fråga här. Hur ska man utvärdera en stärkt demokrati? Ja, tack. Var det fler frågor?
Ja, det är en väldigt bra fråga. Man gör ju försök. Statistiska centralbyrån har utvecklat demokratiindex som berättar hur demokratin utvecklas. Man kan göra det enkelt och kolla valdeltagande till exempel. Hur många deltar i allmänna val? Hur många kommer till medborgardialoger som SKL inbjuder till? Hur många människor deltar i partiernas verksamheter, ungdomsförbundets verksamheter till exempel? Och man kan se också hur olika folkrörelser som bärare av en del motstridiga idéer utvecklas kvantitativt. Det är ett sätt att mäta demokratin på. Men det är bara ett, det här är ett jättestort område som frågeställaren naturligtvis inser. Men det är inte omöjligt. Utan det görs ju, det finns en hel organisation här i Strömmen som heter IDEA, som är ett institut som just utvärderar och följer världens olika demokratiers utveckling. Och så här. Men här finns det väldigt många ingångar. Man kan välja partiingången eller valingången. Man kan välja folkrörelseingången och se hur de etablerade representativa systemen utvecklas. Där folkbildningen är stark sammantaget är också de representativa strukturerna starka. Händer det någonting i utvecklingen av nya politiska partier och så vidare. Det är jättekomplexa saker och det är jättesvåra samband. Så att här får man verkligen vara ödmjuk och välja indikatorer vid olika tillfällen som kanske sammantaget kan säga någonting. Men det är svårt, men när det gäller delar, alls inte omöjligt. Då har vi en fråga från Marie. Digital delaktighet är ett av samhällets och folkbildningens stora utmaningar. Idag har det inte nämnts som ett tänkbart syfte eller område. Vad tänker ni om det? Det är ju en teknik och en form för folkbildning. Och vi spelar i det här betänkandet ned formerna och koncentrerar oss på effekten och resultaten. Där kommer naturligtvis digitaliseringen med som ett sätt att försöka effektivisera, nå fler, hitta nya former som attraherar nya deltagare. Men vi vill hålla syftena fria från tekniker och former. Liksom vi vill hålla utvärderingen tills vidare fri från former och tekniker. De är aldrig så respektabla och innovativa. Ja, är det fler frågor från salen? Eller? Ja, då har vi en fråga från webben igen, från Aina Hagberg på Oskarshamns folkhögskola. Hur ser ni på utvärderingar av uppfyllandet av statens syfte när det ofta handlar om en tvåstegsraket? Där folkhögskolor utbildar blivande funktionärer och kommande anställda inom huvudmannens område. Och de som utbildas kommer senare i sin yrkesutövning och folkrörelseinsats arbeta i riktning mot statens syften. Mm. Aina i Oskarshamn, var det så? Jo, men det är väl just det långsiktiga utvecklingsförloppet som en utvärdering kan fånga bättre än en som går in just nu eller sista timmen under utbildningen och frågar, eller cirkeln eller kursen, och frågar hur det har varit. Alltså sådana där tvåstegsprocesser borde vara möjliga att följa. En individs utveckling över en lång tid. Det är precis det som vi försöker att få fram här. Också en slags protest mot de utvärderingar som inte tycker håller måttet. Därför att de anger väldigt märkliga och godtyckliga samband. Ungefär som storken och barnafödandet, ni vet. Vi gör ett försök, också inspirerade av de vetenskapliga exempel som vi har tagit del av. Där man visar, till exempel för idrotten som Pia nämnde, vilken skillnad det är om man är med en liten stund i en idrottsrörelse och sen schappar. Eller om man är med ett halvår och sen schappar. Eller om man är med under en längre tid.
Alltså det har sån utslagsgivande betydelse, visar det, när man följer ungdomar, som i det här fallet, över tiden. När det gäller självkänslan, folkhälsan, självrespekten, kamratskapet, umgänget, det sociala beteendet och sådana saker. Så att det finns mer att göra. Detta är Majnas fråga. Ja, nu har vi tagit in en fråga från Twitter också. Oh ja. Och det är Peter Viborn. Är formerna för studieförbund, deras verksamhetsformer och folkhögskolor fastlåsta? Eller kan man tänka sig ett innovationsstöd för andra former för folkbildning? Ja, det är väl... Alltså staten styr ju inte på det sättet, och jag tycker inte det är bra heller, men det är väl en fråga tillbaka till folkbildningens aktörer själva. Om man tycker att innovationer är intressanta och vi stöttar dem, vore det här ett bra system eller kommer de fram ändå? Staten är återigen, tror jag, ganska nyfiken på hur innovationer åstadkoms inom det här systemet såväl som inom andra, men hur man ska få fram dem, där står staten tills vidare ganska passiv. Ja, det rasslade till här i chatten med massa frågor, så jag tar en till. Mm. Från Magnus Nordqvist. Kan man verkligen hålla isär statens syften från de bidrags- och maktstrukturer som styr folkbildningen? Finns det inte risk att minoriteters delaktighet i att uppfylla syftena allvarligt begränsas? Ja, kan man hålla isär? Alltså det vi gör här är ju att vi redovisar, som jag gjorde här, de olika bedömningar som görs utav hur vad hade vi där någonstans? Där igen. De olika, jag menar kartellbegreppet och grindvaxbegreppet, eller de båda termerna, antyder ju att det finns en maktfördelningsproblematik här. Som staten, återigen, nu låter jag otroligt repetitiv här, tills vidare inte lägger sig i. Men det är klart att ser staten återigen att det är ett oligopol, eller det är en kartell, eller det är ett antal robusta grindvakter som står och gör väldigt politiskt omotiverade, alltså folkbildningspolitiskt omotiverade tillträdesregler och förtursystem. Då är det klart att staten måste fundera ett extra varv innebär. Men alltså, här ska vi utvärdera. Vi utvärderar hur folkbildningsanslaget når sina syften. Och kommer de analyserna att resonera om att det finns karteller och grindvakter som är kontraproduktiva, alltså som hindrar potentialerna i svensk folkbildningsidé att utvecklas fullt ut, då är det ett annat läge. Men idag finns det inom ramen för vårt direktiv inte den möjligheten att göra mer än att redovisa de synpunkter som seriösa betraktare har kastat fram, som finns inom folkbildningsfamiljen, kommer fram i våra hearings som den här, och också som oberoende analytiker har lyft fram. Ja, då har vi fått en följdfråga från Marie, och det var hon som frågade om digital delaktighet och att det inte har nämnts som ett syfte eller område. Och då förtydligar hon: hej igen, jag menar inte digitalisering som teknisk fråga utan som ett demokratiproblem. Ja. 1,3 miljoner svenskar står fortfarande utanför internet och kan därmed inte använda viktiga samhällstjänster eller delta i samhället fullt ut. Och då är väl frågan att det inte nämns som ett syfte eller område, och hur ni resonerar kring det. Mm. Alltså, Marie menar att det har betydelse för delaktigheten. Men så vitt jag förstår så har det betydelse både positivt och negativt. Somliga kan tack vare den komma in i folkbildningsverksamheten, medan andra per definition eller beroende på sin utrustning och sin mentala kapacitet och förtrogenhet är uteslutna från det. Men jag tycker nog att resonemanget håller, att det här är ett medel för att
bidra till eller försvåra delaktigheten, och som sådan är den intressant. Jag är ledsen, Maria, jag kan inte bli mer utförlig på den punkten. Ja, Linus från Studieförbundet Vuxenskolan igen. Jag tänker på det här med forsknings- och utvärderingskapitlet där. För ni några ekonomiska resonemang kring det? Både vad kostnaden skulle innebära och vart de pengarna då ska finansieras från, och det ska det stå fritt från staten och därför tas ur folkbildningens egna påsar, eller ska det vara en extern? Ja, hur resonerar ni där? Vi resonerar inte om det än, men vi ska skriva ett avsnitt om det, och vi ska ta upp den diskussionen inom regeringskansliet och så, hur man kan se på det här. Dels vad det kostar med olika alternativ, och dels hur det ska finansieras. Men det är oskrivet blad så far. Ja, då har vi en fråga från Johan. Är de deltagandes ålder något som bör utvärderas? Ja, det är svårt att inte ange ålder. Så det är klart att åldern är en viktig jämlikhetsfråga, tycker jag. Så det är en, precis som kön och etnicitet i den mån vi kan komma fram där, och tidigare yrkesutbildning och akademisk utbildning och skolutbildning och de klassiska frågorna är givetvis även här en intressant faktor att ta med. Jag vet inte om frågeställaren är rädd för att vi ska vara för hårda uppåt eller neråt. Eller? Ja, en fråga från Samuel Gyllenberg. Ser ni problem för folkbildningens spridning att det råder otydlighet för grindvaktarna vad som är, som du kallar det, kvalitativt goda fritidssysselsättningar som individer vill förkovra sig inom? Kan du läsa den? Du kanske förstod den. Ska jag läsa igen? Ja, gör det. Ser ni problem för folkbildningens spridning att det råder otydlighet för grindvaktarna vad som är, som du kallar det, kvalitativt goda fritidssysselsättningar som individer vill förkovra sig inom? Oj. Vad ska man svara på den här frågan? Jag vet faktiskt inte riktigt vad man ska svara på den frågan. Men en otydlighet för de grindvakter, det kritiken gör gällande är att det är urtydligt att det står grindvakter som förmenar somliga medborgargrupper att komma i åtnjutande av folkbildningens verksamhet. Och det är klart, då har det betydelse för spridningen. På det sättet så finns det en logik. Ett kretslopp. Kanske får be om en följdfråga om jag har tolkat det fel. Ja, då får vi titta här med runt omkring och se om det finns fler frågor i lokalen eller någon från internet. Annars kanske så räcker, för nu blir det samma svar. Ja, annars Erik, så tänkte jag bara höra om du ville säga några avslutande ord innan vi bryter upp och lämnar härifrån. Ja, Pia kanske har någonting. Mm. Ja, bara att det har varit en väldigt intressant diskussion. Det här är väldigt värdefullt. Ja, ursäkta. Tack så mycket för alla inspel som vi har fått och synpunkter. Vi behöver det verkligen i vårt arbete, och vi ska ta det med oss nu när vi skriver klart betänkandet. Och det är inte så många veckor kvar, men man kan alltså höra av sig ända fram till den 12. Skriftligen då gärna till den här mejladressen som står här. Så ja, tack. Och en av de sista dagarna i oktober kommer vi att bära över det lilla betänkandet till statsrådet Sabuni. Det blir hela omfånget ganska överkomligt, tror vi. Ja. Tack så mycket.